vänner, så ska jag för er berätta vad en gosse gjorde. Det är nu länge sen, men nog lever minnet kvar i Smålands sköna dalar. Katthult, Lönneberga, det var den gossens hem. Hör nu på, god vänner, så ska jag för er berätta vad vår Emil gjorde en dag i sköna maj. Upp i Katthults flaggstång hissa' han sin lilla syster, slog sen lugnt och såg en hänga där på svaj. Grönsakssoppan dök på huvudet ner och sen satt där stenhårt fast. Ut i morsins soppskål, ty hans öron var för stora, så det blev att fara till doktorn det med hast. Så ska jag för er berätta vad vår Emil gjorde en dag i körsbärstin. Det var då han la sig full och full blev också grisen. Jo, jo, det var alldeles på sköna fyllesvin. För er berätta om den sorgens dag när han lurade sin far till att köra stortån i en myrrad råttefälla. Av den stackars stortån blev det ej mycket kvar. Till sist, god vänner, så kan jag för er berätta hur i Trisseboda sig faran låste in. Stackars far försökte krypa ut igenom glucken, men blev fast och hang där tills natten.